Oh nein, Nutrila, kommt die da auch her? Oh fuck. Nej men hej alla mina små sklabbitar. Idag ska jag göra en video där jag porrar mig framför er. Bara blotta mig lite. Jag känner att vi kommit varandra ganska nära nu på senaste tiden. Så att jag tänker att vi bara kör igång direkt. Nej jag skojar. Hej alla mina sklabbitar! Idag ska jag göra en video där jag badar. Jag väljer att göra den här videon ända sen september. Den 10 september klockan 12 fick jag den. Jag har inte gjort den för att... Men nu gör jag den och I'm so happy. Alltså jag tycker det är så roligt att vara där, för jag älskar vara där för att det är så här. Jag flyter runt som en liten fisk och ja, det är jättekul. Men jag tycker det är lite tråkigt att bada själv. Så att därför får ni vara med mig. Och så bara säga en grej. Jag är inte sponsrad av något som är här bakom eller som visas i den här videon. Det här är ju en del produkter, men jag vill bara att ni ska veta att jag är inte sponsrad. Jag har faktiskt köpt detta för egna pengar. Allt det här har jag köpt för egna pengar. Så nu ska vi bara prata lite. Gud vad seriöst det lät. Nej jag lovar, jag ska inte skälla på er, jag älskar er. Alltså om det hörs ett ljud så ska ni veta att det är inte jag som fiser, utan det är mina fötter som nuddar såhär badkaret. Ni ska veta att jag har inte det finaste badkaret som kanske alla andra youtubers har och bla bla bla. Men jag är inte mer än en människa. Och jag vet hur mycket ni hoppas att jag tappar mig och vill, men det ska jag inte göra. Och jag älskar skum, det är så roligt. Innan vi gör någonting måste jag shave my armholes. För det har jag inte gjort på, sluta skryt mig. Det har jag inte gjort på några dagar nu. Jag har bara legat hemma så att ingen har sett mina armhålor då. Och jag ber om ursäkt om mina bröstvårtor kommer synas. Tyvärr Gisson skaffar aldrig en BH / bikini i sin egna storlek. Bara jag som tycker att såna här men rakhyvlar, alltså till killar. Så notera dessa bara så att ingen hoppar på mig nu. För att jag säger inte att detta är till folk som är killar. Alltså, skitsamma, vi ska inte bråka, okej? Okay? Whatever, jag tycker de är mycket bättre än såna här som är till tjejer. If you understand what I mean. De tar liksom... Plopp! Fan luktar den? Det luktar bajs. Man behöver inte raka sina armhålor om man inte vill, men alltså jag är en sån person som älskar när det är lent och fint. Åh, vad äckligt det lät. Här badanka. Det är den jag fick från Patrik, ni vet, den som ska vibrera, men alltså den funkar inte längre. Alltså inte att jag använt upp den eller så, för tro mig, sånt gör jag inte. Nej men nu är det blött, nej det gjorde jag inte. Men du får faktiskt inte på mig sånt, men okej, nu kör vi. Så de är verkligen så mycket bättre. Jag älskar den. Not sponsored. Vet ni vad, jag minns när jag rakade armhålorna första gången. Och så skrev jag såhär, jag hade en dagbok. Skrev jag såhär och bara, fy fan. Vad skönt det var att raka armhålorna. Det gjorde inte alls sunt, jag känner mig så stor. Man bara, ja det är faktiskt lite skönt. Och den tar liksom så fan, alltså fan. Det är en riktigt bra rakhyvel. Tvättar vi den här armhålan. Ah, I'm so clean, but röd. Det är inget fel med röd. Jag är så varm på inne som jag är glansig, så you understand why. Alltså, oh, jag tänker på när jag rakar mig så här. Jag ser mig runt i mina små hår sen. Vad äckligt. Så någon jävel kommer bara, alltså, badar du med smink eller? Ja, men idag får jag göra det. Måste vara fab när ni kollar på mig. Och faktiskt, ibland så duschar jag och badar med smink. Oj. Om ni undrar varför jag inte har en nagel där, så är det för att jag ska proppa upp en tampon in my pussy och kunna klia mig röven. Det är sådana behov vi människor behöver, you know. Älskar skum. Ja, vad ska vi göra då? Hello mate, hello mate. Jag har tagit fram så här min favoritmat för vi ska äta, för att jag badar alltid typ 2 timmar. Jag skojar inte. Varför ska man göra att liksom ett helt barn slösa på vatten när man ska bada i typ 10 minuter? Aldrig i mitt jävla liv. Jag badar 2 timmar. Min familj stör sig på det, för de kan inte komma in på toan. Och det är den enda toan man kan bajsa på. För att vi har ingen fucking dörr på vår andra toa. Fråga inte varför, det är inte jag som tar sönder den i alla fall. Men varför skulle jag... Ja, just det. Det här är min favoritmat. Not sponsor! Det är barnmat, jag vet, men alltså det är så jävla gott. Dave säger sån här efterrätt. Jag gillar mangobanan. Och sen gillar jag bara den som är mango. Jag kan liksom inte riktigt bestämma vilken som är godast. Du köper alltid båda. Vi börjar med mango.
wants me. Men vad fan? Vad dumt det. Ah. Oh, vad gott det ska bli med mat! Ah, jag kommer flygplaneta! Jag tycker det är jättekul att bada med er. Hoppas ni också kommer gilla det så kan vi fortsätta med det här. För annars kommer jag inte hålla mig ren för att jag brukar inte bada. Och det brukar jag faktiskt. Men om ni gillar det här så kan vi göra detta fler gånger. Jag tycker det är jättemysigt. Och sen så kan ni ju bada också. Det blir som att vi badar tillsammans. Och då kan vi liksom hjälpas åt. Och hålla oss rena. För det är viktigt att vara ren. Faktiskt. Och så är det så jävla gott. Fattar inte varför detta kallas barnmat liksom. Vi andra varelser kan väl också äta. Vänta, jag måste fixa mitt hår. Jag måste blöta mitt hår, för jag har alltid, jag har sånt där balsam och hårinpackningar som ska vara inne länge i match eller så. Brukar börja med ett schamp. Vänta, jag ska blöta det först. Hold on a second! Så skummet får inte försvinna, för då kommer man se mitt fett. Mina chokladrutor. Kom tillbaka skummet! Nu försvinner min kontor. Han har bakåt slickat hår. Han tar... Sorry, min kamera stängdes av. Alltså jag har Rapunzels lösår så jag använder ju deras shampoo och skit. Just so you know. But I'm not sponsored. Det känns som jag måste säga det typ 100 gånger i den här videon för det känns som att ingen kommer fatta det annars. Nu är det bara killar som kommer gå in på den här videon och bara oh my god, jag ska runka. Det skojar jag inte, det är så skit på mig. Sitter du i 2 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, jag rockar flera skulder. Alltså, kom tillbaka skummet, jag pallar inte. Det här får inte hända. Nu ska jag ta en balsam. Och den ska vara inne. Fan, nu ska vara inne 10 minuter eller längre. Kom igen. Nej, den börjar ta slut, fitta. Alltså jag är jättemycket komplex att typ ha uppsatt hår så att jag skäms av att se ut så här. Men vad fan, ni måste ju se mina fula sidor också. Nu tar vi upp din liten tofs. Alltså vad fan håller du på med? Det här är inte min jävla hårrutin, man skitsamma. Vi ska bara bada tillsammans. Mitt smink kommer smätta ut sig, men det är lugnt. Oh, nej, skummet kommer gå bort. Nej, vad ska jag göra? Jag måste ha med skum. Be right back. Skitsamma, det är jättesvårt att få skum. Jag ska bara torka av min bas, alltså inte mina ögon, för att jag vill ha kvar dem. Frostsamheter, våtsamheter, har du det? What the fuck? Helt brunt hårstrå. Svär, det grudge har varit här på riktigt. Jag tog med min backspegel, oj, oj, oj. Oj, vad mitt smink har runnit. Men jag tog med min backspegel så jag slipper resa mig hela tiden. Det är så jävla jobbigt. Nu kommer ni se hur min hud ser ut utan foundation. Var beredd på ett helvete. Du vet, jag har inte den här kroppen som många anser att man ska ha. Ifall skubbet nu försvinner, vilket det förmodligen kommer göra. Så ni är beredda på det. Så kommer ni kommentera, åh jävla tjockis. Så är det lika bra att ni går nu liksom. För då slipper ni liksom säga det. Nu har jag ju varnat er. Om ni är så allergiska mot chokladrutor. Och röd jag blev. Jag är inte så röd egentligen. Utan concealer är jag inget. Fan, det får räcka. Jag tar en ansiktsmask. Så jag har redan använt den en gång så jag vet inte om den har torkat in. Ja, inte så mycket. Ja, det luktar så jävla mycket torkad yoghurt. Så jävla äckligt. Jag brukar inte ta ansiktsmask. Alltså jag kanske gör det typ någon gång. För att, alltså min hud mår bättre när jag inte rör den, förstår ni? Jag gör ingenting med den förutom att fördärva den. Som många andra säger att jag gör. Men alltså det är så min hud mår bra, förstår ni? Det är olika, den gillar att vara all natural. Den älskar att vara all natural. Sluta mjaua. Jag vill bada i fred. Alltså jag tror jag kan använda den en gång till. Man får mycket i den. Och nu skulle jag vilja be er att gå. Tyvärr inte så ska ha sitt moment. Nej fan, jag kom på att jag hade smink. Nej, vad ledsen jag blev nu. Jag skiter med. Hur länge har jag haft i shampoo? Eller i balsamet? Och glömde sista tiden. Jag tror att jag är klar. Vi tar 5 minuter extra. Under tiden kan jag shava min pussy. Men jag får inte ni se på. För att... Låt mig ha min pussy fred! Världens fulaste sånt här duschlakan. Alltså, trust me, det är inte jag som har valt det. Alltså, det är riktigt fult. Jag vill ha med choklad på. Måste ha musik. One night in town. Latino round. Alltså, det är den här rakhyven. I love it! Synd att ingen ska se min pussy. I'm back.
Ni såg säkert en bild framför er när jag stod och rakade mig på sig. Alltså det är jättebra att raka med denna, alltså på riktigt. Jag är inte sponsrad, ni vet, alltså jag har sagt det många gånger. Alltså vi är youtubers, vi kan använda produkter och gilla dem utan att vara sponsrade. Just so you know. Och nu skvätter vatten igen. Nej, utan mitt skum, jag känner mig inte säker, jag kommer inte vilja vara kvar. Alltså jag vet inte vad jag ska prata om. Det blir lättare att om vi fler, alltså om vi fortsätter göra samma videos, så kan ni skriva vad jag ska prata om, för det finns ju lite såhär bara. Ja, sitter jag här och badar och ni runkar åt mig, nej men gud. Nej, jag skojar, jag vet att ni inte gör det. Antingen så äter ni till den här videon, eller så badar ni också. Vet ni varför jag äter? För att jag ser det just nu. Nej, jag skojar. En gång, alltså prankade jag på Periscope. Och då, så sa jag såhär, alltså ni vet om att jag säger det. Skit, man gick på det, ni blev skiträdda, ni bara, åh fan. Man bara, god man. Men fan, kan du inte öppna? Ska vi äta mango banan? Måste jag ha lite banan i oss också. Alltså jag kan inte bestämma mig vilken jag gillar mest. Nu ska jag ta hair removal cream. Ända sedan jag började med det här så har det räddat mina ben. För ni fattar inte hur jävla mycket så jag har haft mina ben. Alltså ni kan bara se ärren typ. Det här har typ räddat mitt liv. För jag måste skölja av mitt balsam först. Jag tror inte jag pallar ta hårinpackning alltså. Hon och mina. Nej men Tova. Det är chokladrutor som sticker fram. Åh nej, jag trodde det dödde sig något fint där under vattnet. Trust me, mina chokladrutor de är fina som de är. Vanligtvis brukar jag ta den här alltså Rapunzels hårpackning, men jag har inte så mycket kvar den. Och mitt hår är redan fördärvat typ, så att vi kör den här. Fast alltså helt seriöst, jag tycker de är typ lika bra. Det var så precis du skulle ha en, nej jag vet, men jag ångrar mig. Fan att ångra sig här i världen. Oj, rapar mitt hår. Kan vi skapa toppen också? Så, lite mat. Och nu så, sanningens ögonblick. Så kan du öppna produkter. Alltså mina bröst ser för jävla ut i den bikini. Fan! Alltså driver du med min pussy eller? Fan då! Okej, doppa dig i vattnet jävla... Och nu stål! Snopp! De är typ såhär, de tvingas vara i den här lilla bikinin. Fast egentligen de bara, oh fuck, jag får ingen luft. Så. Alltså jag ber om ursäkt att jag trycker upp mina fötter i ditt ansikte just nu, men fan ska jag annars ha dem, de får inte blötas nu. Nu ska jag vara lite osocial. Nej, men alltså ärligt talat, nu vill säga vad ni tycker. Ni ska inte döma videon alltså efter första försöket. Nu har jag inget att prata om, för att ingen vet att jag skulle göra den här videon, för jag sa det inte till någon, för jag vill inte att någon ska ta min idé. Det ska vara first. Vi kan ju prata om egentligen vad som helst. Idag har jag tränat. I somras jag köpte ett sånt här motionsband. Springband eller vad fuck det heter. Och alltså, jag använde en gång. Så därför kände jag, nej nu är fan på tiden. Och så gjorde jag squats. Jag gjorde, jag vet inte hur många squats, men jag gjorde squats i hela den här låten. One night in Bangkok. Hela den låten. Och jag svär, jag kunde fucking inte gå efteråt. Alltså riktigt. Jag skulle gå i trappan, jag grät nästan. Jag fattar inte hur folk tycker det är kul att träna. Jag har ju slutat på min dans nu, som ni kanske inte vet. Men jag har i alla fall slutat dansa, eller ja. Tagit en paus. Jag kanske kommer tillbaka, men det är inte säkert. Och då måste jag liksom hålla igång, för att jag äter så mycket choklad. Och då kommer jag bara gå upp i vikt och då kommer... Jag får flera haters efter mig och alltså jag gillar min kropp som den är nu, jag vill inte gå ner och så, jag vill bara liksom så här hålla fast vid den, om ni förstår vad jag menar. Se mina chokladrutor genom vatten, vad fan, de är awesome. Awesome! Jag bara ni kunde svara på vad fan jag ska prata om just nu. Jag kan inte typ gå live på Periscope eller fråga dem på Snapchat, för jag menar klockan är typ 4:45 på natten. Men jag är sån, jag spelar in videos på natten, för att det är då jag är alltså mer glad. För på dagen mår jag inte bra, alltså det är bara så. Och sen har jag ju sömnproblem så att jag går och lägger mig kanske 8-9 på morgonen, sover till 5-6. Det är så mitt liv rullar liksom. Mina bröst brukar vara snyggare, jag bara säger det. Det är den här bikinin. Jag lovar att jag har en annan bikini nästa gång. Om det blir nästa gång. Jag har inte denna bikini sen jag var i Thailand. På tal om Thailand så funderar jag att boka en till resa. Jag har sparat pengar. Jävligt länge nu. Jag har sparat pengar i 4 månader. Prova att jag kan ha råd. Jag hittar en billig. Jag saknar min pojkvän i Thailand. Vi som inte vet så måste ni kolla min vlogg. Ni bara, jag fattar inte det med din pojkvän. Så man bara, nej. Men kolla min vlogg då, herregud. Du kan inte missa en enda video på min kanal. Då missar du allting. Nej, men alltså. Funderar jag i alla fall på att åka dit. Alltså det är inte bara det att jag saknar min pojkvän. För herregud, alltså. Det är inte så att jag är kär i honom. Alltså han är...
Han är gammal. Jag kan inte säga åldern, men ja, han är gammal. Ja, det där hela metallen, alltså det var så här, det var som förändring mot där jag bor. Liksom folk var snälla mot mig och det är skönt att liksom kunna gå ut där och bara i t-shirt liksom. Alltså en lång t-shirt. Jag bara älskar Thailand. Inte så att jag älskar värmen och sånt, för jag är inte en sån person som gillar sommar och sånt. Det är bara att jag älskar liksom alltså själva stället. Och jag är jättekissnödig. Men jag får inte kissa i badet. Jag ska vara ärlig, jag brukar alltid kissa i badet precis innan jag går upp. För då är det okej, för du ska ju ändå allting spolas ner. Tror ni att mitt rakgel är klart? Lite till för säkerhets skull. Alltså jag håller inte på mina bröst för att jag vill liksom. Utan det är mer för att dölja det här. Alltså jag hatar mina bröst. Det händer alltid. Jag fattar inte varför. Är det bara jag som har så? Men jag hatar när mina bröst liksom viker ihop sig. Det är som att de bara, jag pallar inte mer. De vill inte hålla sig liksom på samma ställe. De vill liksom bara. Mina bröst, jag vill inte ens prata om dem. För jag pratar om dem där jag vill. Alltså det är bara så att det är den enda delen på mig själv som jag är stolt över. Alltså det är den jag verkligen känner, utan dem är jag inget. Jag undrar varför mitt ex gjorde slut med mig, jag menar. Kolla vad han missat. Nej, jag skojar. Men vad fan ska vi prata om? Alltså, vad fan svara på min fråga? Säg något jag ska prata om. Om jag sitter så här så ser jag typ smal ut. Men det är fett obekvämt, så det tänker jag inte göra. Min kamera stängdes av igen. Ah, Lena Ben. I love it. Kanske borde ta min ansiktsmask. Inte än. Om det är man ska ha. Så jag bara ligger här och chillar mina chokladrutor. Men alltså, jag fick en hatkommentar idag. Det kan vi prata om. Ja, vad kul. Hassan, den har redan gjort en mobbningsvideo. Nej, men ärligt talat. Det sitter exakt som personen skrev. Först av allt, jag vill bara säga hur gulliga ni är som står upp för mig. Vänta, vad sa jag precis? Förlåt, jag gissade ut mina. Jo, vänta. Jo, jag sa så här att jag är väldigt tacksam ni som, alltså såhär när jag får en hatkommentar, att ni verkligen står upp för mig. Det är så äkta vänner gör. Och jag är väldigt glad för det, alltså verkligen. För att det är ingen av mina vänner som brukar göra så. Utan det är bara ni. Men ni är ju mer bästa vänner så. Nu kan ni gilla henne. Hon är bara så ja. Och dessutom är hon så himla tjock. Hon kan väl banta om det ens hjälper henne att komma ifrån. Han bara, alltså snälla någon på riktigt. För det första, jag tror inte att ni bryr er om hur min kropp ser ut. Jag menar, ni gillar väl mig för min personlighet, eller? Ja, det gör ni. Och liksom, det är inget negativt att ha lite mer fett på kroppen än vad andra kanske har. Alltså det är inte negativt, så jag fattar inte varför folk alltid ska klaga på min kropp för jag. Alltså fan, jag är nöjd. Alltså jag trivs att äta som jag gör och ja. Jag tycker inte banta för att någon annan säger god banta. Alltså liksom, I like my chokladrutor. Hellre chokladrutor än magrutor. En annan sak med Instagram, jag hatar när folk taggar sina vänner på mina bilder och typ skriver, oh my god, kolla henne, håller hon på mig? Man bara, så snälla någon, du vet om att jag ser det. Du vet om att jag ser dina kommentarer, det är inget jävla chattrum mellan dig och dina vänner. Alltså Britta, jag ser vad du skriver, säg det till mig istället, snälla hon. Please don't I. Och vet ni, jag har gått runt och mensat ner mina trosor för att jag trodde inte jag hade några binder. Och i och med att jag är så deprimerad så går inte jag och köper heller. Jag är så jävla äcklig. Och mamma bara, men jag har ju köpt binder till dig. Man bara, du säger det nu när typ mensen är borta. Men vet ni vad jag brukar göra faktiskt för att mensen ska gå snabbare bort? Det här är inget att rekommendera. För det är bara som man inbillar sig. Men det är att jag slutar använda mensskydd. Eller alltså, jag brukar använda bindar då. Men alltså, jag slutar proppa in tamponger i mig. För att det känns som att den tar slut snabbare då. Ja, jag vet inte. Men den är slut nu. Och det har gått jättesnabbt. Vad äckligt vattnet ser ut. Plankak. Alltså ifall ni gillar den här idén. Alltså den kommer bli mycket bättre sen jag har någonting att prata om. Vad ska vi kalla den i så fall? Ska den äta bada med Tovet? Det tycker jag låter bra för jag gillar att bli kallad Tovet. Det är så här liksom, det är mitt smeknamn. Om ni inte har något bättre så kan ni kommentera med. Ni har inget bättre än mig, kom igen. Jag vill bara ha någon att prata med när jag badar. Det är det som är grejen så att jag tycker det är mysigare. Så nära att mina bröstvårtor tittar fram och bara, hello mate! Varför blinkar en lampa på min kamera? Det är ingen lampa, det är strömsparkälla. Den kanske dör snart. Varför var jag så lycklig över det? Jag bara, den kanske dör snart. Bra, då slipper jag. Hejdå, nu ska jag. Vad lego här och chillar. Nej, men vet ni vad jag ska på Gudtuben? Ja, sagt, jag sitter och slipper mig sina bröst. Jag ska nu bada med kläder i denna serien. Om det ens blir en serie, ni kommer inte. Om ni inte gillar den här videon så blir jag jävligt ledsen. Jag har faktiskt kämpat med att ha skum i den här videon. Jag har kämpat med att bära in alla lampor och allting. Och jag är världens minsta badrum så jag har kämpat. Jag också är så här att om ni ber mig typ prata om ett ämne så kan ni ställa frågor om det ämnet också. Blir det inte bara att jag pratar om mina grejer utan då kan ni också så ställa frågor så kan jag svara på det. Det blir jätteroligt tror jag. Det blir liksom inte som en vanlig Tova svarar eller typ såhär chitchat, deep talk eller vad fan. Utan det blir liksom, bada med Tovet! Ja, vad roligt. Det är alltid såhär, när jag hoppar i badet,
När jag hoppar i badet så är det alltid så att jag känner verkligen mina behov vill komma ut. Just när jag hoppar i badet. Det är så onödigt, man bara, kan inte komma före eller efter bara. Jag tog en bild med er. Hoppas det var okej. Fast en grej jag vill veta, det är video där. Alltså verkligen, så det känns som att min kanal, det händer bara samma sak hela tiden. Och jag blev så deprimerad av det, alltså att aldrig händer något nytt. Ja, men den här ställningen, Jora. Nej, men alltså det händer liksom aldrig något nytt. Det är alltid så, antingen är det ställningen bara du väljer sån, saker jag stör mig på. Eller så är det, ja men det är fan det enda. Eller typ en haul, fast de jag får dra ner på. Att ingen gillar sponsrade videos. Nej, men alltså jag vet inte vad jag ska göra, för att när ni säger video det gör. Det är verkligen bara, snurr challenge, speedjammer. Och alltså typ så här Instagram tag. Nej gud, ska jag ingen ha bett om det. Jag hoppas jag verkligen inte jag hatar det. Gud, jag hade en ansikt med som jag tog bort den. Men jag vill liksom att ni ska komma på något nytt. Alltså gärna något man kan göra fler videos av. Alltså typ som en serie typ. Eller typ någon bra, alltså tänk så här, vad vill ni se mig göra? Alltså i och med att jag är i en depression så är det jättesvårt för mig att hitta inspiration. Gud, mina ben ser tjocka ut. Jag önskar hålla på med YouTube och det är typ det enda jag vill göra just nu. Men liksom det stör mig att jag liksom inte kan finna någon inspiration eller några video där eller någonting. På grund av att jag mår som jag mår. Liksom det händer ganska mycket i mitt liv. Det är lite störigt. Ja, det händer. Det är lite störigt. Vad gör jag? Herregud. Vad söt. Hoppas ni screenar det där. Nej, jag måste kolla om min hårinpackning och min... Vad heter det? Ansiktsmask också. Be right back. Ja, nu ska jag hoppa ur badkaret. Nu ska jag sätta på en, oj, en sån här, pormaskmask. Blackheads heter den, men det är väl lite rasistiskt att säga. Nej, men vad fan, ni får som sagt säga vad ni tycker om den här videon. Den. På egen hand är det fan igen, va? Tror den här masken har gått ut i datum? Ja, skitsamma. Avsluta den här videon nu. Nej! Så den här videon kommer bli rolig om vi har någonting att prata om, men nu hade jag inte det. För jag ville bara spela in en video snabbt. Because I had no ideas. Men gilla om ni vill ha en till sån här video. Och då får ni också skriva vad jag ska snacka om. Tänk inte, men någon annan gillar, utan skapa ett konto och bara gilla, snälla. Fast blir det liksom inte, vill ni inte så gör jag inte det. Alltså whatever, skriv andra videoidéer. För jag är tung på videoidéer efter den här videon. Nu ska jag gå och sova, så nu får ni ha det så jättebra. Jag hoppas ni tyckte videon var jättebra. Rolig och att ses nästa. Pussar du mina söta på och så. Nu fick jag sån här prestationsånger så nu känner jag att det var den sämsta videon. Jag behöver gå och lägga mig. Jag orkar inte. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,